Du är ny här på epidemin. Jag bara hatar nykomlingar. Ja. Kan jag få två pestregular? Och en stor kolera? Och en liten fågelinfluensa? Vad håller du på med, idiot? Ska du ha ihjäl oss allihopa? Du blir inte gammal på det här stället, det ska nog jag se till.